inte. Özel oyuncu ya.
Oldu. Seni tanıdığımdan beni tanıdığımdan. Evet. Ja, det är det.
Välkomna hit. Får jag lite ljud i den här? Har jag det? Ja, bra. Välkomna hit. Jag tänkte börja ta en fråga som kom upp bara idag, tror jag. Apropå att vi igår med ett antal landslagskillar var ute och träffade Sundbybergs IK på Rissne IP. Och då kom frågan varför inte Zlatan och några till var med på den aktiviteten. Och Zlatan var till kännedom då och tillsammans med organisationen Min Stora Dag och träffade ett antal handikappade barn. Kim Källström, Andreas Isaksson och några till var på Astrid Lindgrens sjukhus och träffade barn också. Så att bara för kännedom, eftersom frågan hade varit uppe, så har vi berättat om det. I övrigt så tänkte jag lämna över till Zlatan och frågorna till honom. Så varsågoda. Efter den turbulens som varit i Frankrike, som du tyckte fick lite stora proportioner. Bra, mycket bra. Känns bra. Kul att vara med. Kul att vara tillbaka i landslaget och få spela de här en kvalmatch och en träningsmatch. Så det känns bra. Det är något jag är van vid, så inget ovan. Efter det som har hänt. Hur ser du på det som sker i... Du har innan tyckt att det är ett konstigt system med avstängningar och liknande. Hur ser du på? Det fortsätter överraska mig. Saker som händer. Det är bara att ta det som det kommer. Och det finns inget att göra åt det, utan det är bara att spela mitt spel och göra precis som jag gjorde sist. Och låta mina fötter tala och resten får prata för sig själva. Hade du koll på att du blev filmad när du fick ditt utbrott efter matchen på då? Alltså, jag var helt under kontroll och det spelade ingen roll om jag var filmad eller inte. Utan frågan är varför jag blev arg. Ingen har diskuterat det. Ja, det har ju också diskuterats att domaren gjorde fel, men det gör ju även spelare. Okej, men vi straffas. Han straffas sig. Du tycker han borde ha straffats efter? Ingen av det, tycker du? Ja, det är väl rimligt. Okay. Det är väl bra att man har i Sverige att domaren kommer ut och säger att de har gjort fel. Okej. Då får de börja göra det och att det bara spelar med. Påverkar allt det här din vilja att stanna i Paris Saint-Germain? Jag trivs bra i Frankrike. Allt det som har stått och allt det är skitsnack. Jag hade kommit till Frankrike om inte jag hade gillat det. Och framförallt att det skulle ta nytt kontrakt om inte jag hade gillat det. Och inte spelat så länge om inte jag hade gillat det. Så allt det andra som sägs, det är bara... De vill dra ner mig från toppen, men det kommer jag inte att bli. Jag trivs bra på topp. Och det är där jag ska stanna. Om du tänker på den samlingen som var i november, när du kom tillbaka så var det rätt rostig. Om du jämför den formen du är idag med det som var då, hur ser det ut då? Det känns bra. Jag känner mig bra. Jag behöver få spela matcher som jag, efter min skada när jag kom tillbaka. Jag tappade många matcher där, sen fick jag en 2 matchers avstängning. Så jag behöver få matcher hela tiden och fysiskt, och det känns bra. Jag måste bara... Så fort jag kommit igång så har det hänt något. Men när jag väl varit på plan och det känns bra, jag får spela, jag hatar det i huvudet. Men jag har 23 minuter hittills på de matcherna jag får spela. Så. Och nu har vi 2 månader kvar, jag hoppas jag kan få sig. Det känns bra, jag hoppas jag kan få sig. Du, det är många som tror att du kommer att spela tillsammans med Isak Kiese Thelin nu på fredag på topp. Du har mött honom i Frankrike. Men hur går snacket liksom i omklädningsrummet typ i PSG när man talar om honom? Har han fått något rykte redan efter en så kort tid? Eller, och hur ser du på honom? Vi mötte honom nu för någon vecka sedan. Och jag tyckte han gjorde en bra match. Han gick in bra i duellerna. Han har bara varit i Frankrike en kort tid. Och mycket Frankrike pratar som PSG. Så, men han har gjort ett bra jobb. Och han ska bara växa in i det och få känna på den ligan, lära känna den och sitt eget lag. Och det brukar ta tid. Vad tror ni kan uträtta? Hur ser ni på ert samarbete som har varit efter träning? Jag ser positivt på det. Han är stor, stark. Han tar för sig, han går in i duellerna. Kan jag komma undan de duellerna så sparar jag kraft till det andra jag är bättre på och är bra på. Så kan han bara vinna och ta den energin och jag får slippa den så kommer det lösa sig.
Sen får vi se om Moldavien spelar oss. Enligt rykten så spelar de med 5 backar. 3 mittbackar, så det blir bra. En annan fråga. Pia Sundhage säger i dagens Expressen att du har en stående inbjudan till damlandslaget att komma som inspiratör och snacka inför deras VM i Kanada. Hur ser du på det? Ja, så fort jag får tid, absolut. Tack. Zlatan, vi har ju sett många unga spelare komma in i landslaget och också försvinna ut. Ser du någon idag av de yngre som kommer vara där länge? Och jag tänker på en sån som Kiese Thelin, finns det någon som talar för att han blir kanske mer långvarig än vad många av de andra blivit? Jag tror som situationen är nu finns det stor chans för allihop, även de som inte är med och slås in i landslaget. Allt handlar om bara när de väl får chansen att handla mycket om, för så här öppet som det är nu har det nog inte varit under mina 10-12 år jag varit med. Då har man haft ett lag och enskilda spelare har kommit in och ut, men så öppet som det är nu, det har det inte varit innan. Så det är en stor chans för alla där ute som vill vara med och göra något till landslaget. Allt handlar om att ta vara på chansen när du väl får den. Och inte bara vara tacksam och glad bara för att du kom med, utan det är det lätta att komma med. Det svåra är att stanna kvar. En följdfråga. Jag vet inte om det har varit att de har varit tacksamma eller att inte är tillräckligt bra eller att de inte har fått tillräckligt med speltid i sina klubblag för att kunna utvecklas. För det, klubblag och landslag, det är, för mig det är stor skillnad. Man spelar på hög nivå i klubblaget, men landslaget är absolut topp. Du kan inte komma högre i landslaget. Och då spelar du med världsspelare mot andra nationer som tillhör toppen. Och det går snabbt. Det är bättre kvalitet på alla nivåer. Så antingen är det speltiden och inte har fått utvecklas till den spelaren de kan bli eller inte tillräckligt bra. Det är något av de två, men svaret vet jag inte. Jag tänkte fortsätta lite på frågan där. Det är ganska många unga spelare som har svårt att få fotfäste i sina klubblag för att spela mycket. Vad tycker du att de saknar eller vad krävs det för att man ska få spela mer i klubblaget igen? Jag vet ju inte situationen vi på hos allihop. Utan rent generellt? Ja, det är en bra fråga. Varför? Det är som de två svaren jag gav innan den här frågan. Antingen inte tillräckligt bra eller bara för lite speltid. Men varför man får för lite speltid det? Antingen är det inte tillräckligt bra eller så har det hänt något annat. Det blev ju Barcelona, känner vi alla till. Igen, vad har du för tankar kring det och vad tänkte du när du såg den då? Bra match. Vi har fått dem nu. Vi har fått dem många gånger nu. Även när jag var i Milan fick vi Barcelona. Och två fantastiska matcher. Synd att jag missade en av dem. Det är som när vi skulle möta Chelsea. Alla klagar på svårt motstånd. Det kommer bli tufft. Vi kommer inte klara det. Men vi fick två fantastiska matcher. Vi lyckades. Och det är det Champions League handlar om. Spela de här stora matcherna och sen att man lyckas. Känslan blir ännu bättre. Det blir ännu bättre. Vi ska förbereda oss på bästa sätt. Vi slår Chelsea. Vi har visat att vi tillhör toppen. Det blir 2 nya matcher nu och det blir inte lätt. Men det kommer bli roligt att få spela. Det är ju en vår med ett kval att mästerskapet ska avgöras här i vår. Är detta ditt sista kval, tror du, som spelar här? Vi får se. Jag har ett avtal fram till 2016. Vad som händer därefter, det vet jag inte. Jag har inte tänkt så långt fram. Utan det är möjligt. Mycket möjligt. Vad skulle det betyda för dig att spela ett stort mästerskap för Sverige igen? Om det skulle vara det sista eller inte? Vad plåtsar du att säga? Allting klart. Jag menar, kan jag få uppleva ett till mästerskap med mitt land? Kan inte bli bättre och jag vet ju själv från de andra mästerskapen vi har spelat hur det är att vara på plats, matcherna som spelas, alla spelarna som är där, man bara går runt och njuter.
publiken, man ser det stöd som är svårt att beskriva. Jag hoppas bara de här yngre spelarna som kommer in får uppleva det jag har fått uppleva och ännu mer. Så det skulle betyda allting och jag hoppas vi kommer lyckas och att jag får spela det här mästerskapet i Frankrike. Det är mer den frågan, hur länge du håller på att lilla boll. Jag vet att med glimten i ögat sa din agent att skrulla på att du kunde ha lirat till 42-43, men har du satt det bort i gränsen? Nej, det har jag inte. Jag har sagt hela tiden att jag ska spela så länge jag är på topp och att leva på mitt namn när det gäller fotbollen då, utan vi kör så länge jag känner att jag kan prestera. Den dagen jag inte kan prestera, det är det talant att spela. Jag tycker att det är schysst mot de yngre spelarna. Och det ni behöver göra er för det är den dagen jag slutar. Vem ska ni skriva då? Två korta frågor till. Zlatan, de senaste 10-15 åren så har du haft högst status i alla rum du någonsin har kommit in i. Händer det fortfarande att du får... att få skäll, att få kritik, att någon säger för helvete Zlatan, skärp dig? Varje dag, utanför det familjen. Jag förväntar mig. Även i familjen tror jag. Det händer varje dag, det handlar om. Man ger och man tar, man ska kunna ge kritik till allihop. Och man ska kunna ha självkritik också, det är något jag har. Jag gör det bra, då triggas jag igång ännu mer. Och framförallt om det kommer från folk som är nära mig. Det betyder paniken. För mig det där är normalt. Det där är inga problem, tror jag. Om det var nu en turbulens och komma få spela en match och göra 3 mål, det betyder att det inte kliar någonstans. Och säga något positivt, negativt, jag tar åt mig det. Det är det som betyder något. För de förstår mig, de känner mig och de läser läget på ett helt annat sätt. Alla de andra, tror jag, det är, som jag sa, det kliar lite någonstans. Zlatan, El Clasico i söndags var en fantastisk match, men det var också en hel del filmningar. Vad tycker du man kan göra för att komma åt det problemet? Vad ska man göra? Jag hade själv ett läge mot Chelsea. Jag får rött kort. Hur ska jag ta det? Jag vet inte om jag ska bli förbannad eller om jag ska ta det bara hur långt som helst. Det är 2 olika situationer. Vi är 3 dagar efteråt. Blir förbannad på domaren för ett misstag han gör. Om man kollar på båda situationer, jag ska bli mer förbannad för att få det felaktiga röda kortet än det här misstaget domaren gör. Eller det är ett misstag, för mig det är inte acceptabelt och det är fortfarande inte acceptabelt. Hur ska man tolka det? Jag ska egentligen bli förbannad vid det röda och det här där en person ska göra sitt jobb, han ska göra det på rätt sätt. Och han ska kunna sitt jobb. Det är 2 helt olika situationer. En filmar där, jag blir lite förbannad. En gör misstag där och jag blir förbannad. Ja, det är inte min värld. Det tillåter min värld och det kommer aldrig tillåta min värld. Utan jag spelar för att vinna och kommer göra allt för att vinna. Filma, det finns inte. Men det finns där ute. Jag vet inte om det har blivit en del av spelet. Jag hoppas inte. Det kommer att hända och det kommer fortsätta hända. Okej, det låter vi vara slutorden för den här presskonferensen. Tack så mycket.